Jag ska bestämma sinus v och cosinus v för den här vinkeln. Och sinus v, jag kan skriva det här, sin v, det är detsamma som motstående katet. Katet delat med hypotenusan. Och cosinus för vinkeln v, det är detsamma som närliggande katet. Delat med hypotenusan. Sådär. Så i den här uppgiften då, så om jag ska beräkna sinus för vinkeln v, så är det alltså motstående katet till den här vinkeln, alltså 8, delat med hypotenusan som är 10. Så där har jag alltså svaret först för vad sinus v är för den här vinkeln, och cosinus v är lika med närliggande katet som är 6 delat med hypotenusan som är 10. Så svar, här har vi då det.